Sheeran med I See Fire. Vi hänger idag med Pontus Strimling som forskar på Institutet för framtidsstudier, och vi pratar om hygiennormer. Och det är så oerhört många trådar ute på alla håll och kanter. Det är ett väldigt intensivt och böljande samtal som pågår även under låtar och nyheter här i studion. Vi ska gå in på lyssnarfrågor, men fanns det någonting som hängde kvar i den där historien som du drog upp innan nyheterna? Just det, när min kompis barn, alltså min kompis unge, inte Jonathan, unge. Nej, bebis. Bebis hade bajsat. Då gick jag ut och spydde. Ja, så det är nästa spännande fråga. Antagligen så fanns det tider då människor inte tycker att det där skulle varit särskilt äckligt. Och nu tycker vi det är mycket äckligare ändå. Och hur lyckas vi, trots att det är socialt konstruerat, så lyckas du ta in det så mycket i din kropp så att du spontant kräks när dina hygiennormer bryts. Så mycket äckelkänsla så du får liksom kroppsliga reaktioner. Mm. Men en gång åt min hund bajs också. Då var du med, Martina. Ja, vi har pratat om det flera gånger. Och då kräktes du också. Då mådde jag illa, inte av bajsätandet, utan av att Hanna kräktes i en rabatt. Men jag undrar så här, just väl det här exemplet med bajs och barn. Jag har hört, och det är väl också det de säger, att när det är ens eget barn så är det inte lika farligt som när det är någon annans. Så känner föräldrar, absolut. Men det är nog mest en överlevnadsstrategi. För jag tänker så här, min brorsa har för att man har gjort det många gånger. Ja, för min brorsa, han har 4 barn, och då när man barnvakter så blir det en del bajsblöjor, och jag står alltid och tänker så här, men det här kanske blir skitsoft när det är min egen unge. Nej, skitsoft blir det inte, blir det. Jag säger dig. Det är inte som att man så längtar efter att ta hand om en bajsblöja. Är det min tur att byta bajsblöja? Nej. Men det är, som du säger, man har inget val, och det bajsas fruktansvärt friskt första året. Då måste man liksom. Så det är bara... För varje gång du gör det så märker du att det inte är så farligt. Mm. Så det är liksom som KBT-terapi. Ja. Liksom. Man lär sig att stå ut med äcklet. Ja. Alltså jag är cool med det förutom när det har blivit för mycket bajs. Ja, det kommer att bli för mycket bajs också. Du ska få lyssna frågor, men jag vill bara undra över det här med liksom hur normerna förändras. Alltså, men hur lång tid tar det för en hygiennorm att bli en annan? Eller en ny, alltså, om du förstår mig. Det går fort. Fortare än vad jag skulle ha gissat innan jag började studera. Så alltså? Kan jag säga. Ja, jag upplevde till exempel med rökning. Så har vi tagit ganska många steg bara inom min livstid. Nu fick jag höra här tidigare att det finns folk, icke nämnda i gruppen, som tycker att det är helt okej att gå runt och röka inomhus och så. Mm. Men jag upplever att det var okej när jag var liten. Folk rökte under fläkten och sådana grejer, och sen så försvann det. Och sen så börjar man röka ut genom fönstret, och sen är inte det okej, så röker man på balkongen. Och det tror jag inte har så lång tid kvar. Okej, så det kommer liksom också fasas ut. Ja, för röken kommer inte grannarna och så. Man kan se att det är många som blir störda av det, så kommer det. Och det går ganska... Men med rökning får jag säga att många blir störda av det, men vi vet ju också idag att det är asfarligt, så man har ju verkligen ingenting. Om någon är så här, gud, kan du röka någon annanstans, så kan man ju inte vara så här, nej, varför då? Alltså, vi vet ju att det är farligt. Så där finns det är svårt att argumentera emot det. Men vad gäller liksom att någon snyter sig, det finns ju ingen egentlig far. Förstår du vad jag menar? Absolut. Men det är också ett skuldbeläggande, känner jag där. Ja, men det är det ju. Men det är befogat på något sätt att det är så här, visst, du kan ju dö. Och man visst, men folk är liksom så här, det är fel att röka! Så här, det är fel! Mm. Vilket det ju är, jag vet, men det måste ju ändå vara mitt val, så här, om jag vill, liksom. Jag vet inte, det fast bara... Där kommer ju fasas bort då. Alltså, där precis. Vinner igen de som är så här, fy. Den här känslan av att det är ditt val, det verkar inte vara saker som folk reagerar på särskilt bra. Om du vill dricka Coca-Cola till frukost, så kan du tänka att det är ditt val. Men om du berättar det för folk, så kommer folk reagera negativt på dig. Men vi är inte så bra på att separera vad som händer dig och vad som händer mig. Hör jag om det och jag inte vill uppleva det, då reagerar jag negativt. Ja, det är jätteintressant. Men hur påverkar de olika pandemierna som ska sluta mänskligheten? Hur har det påverkat vår hygien? Och då tänker jag främst på, var det nu senast, svininfluensan. Ja. När alla skulle ha, så här, vad heter det, alkohol på. Jag tror ju att det var alkoholföretagen som startade hela det här. Så det ökade ju definitivt användningen av alkohol. Mm. Jag trodde att den skulle hänga kvar, och det verkar inte ha gjort så mycket. Jag ser det hemma hos folk ibland. De jag vet som har alkohol hela tiden, det är läkare med småbarn. Alltså jag har ju alkohol alltid med mig, fast det använder jag oftast, och det här är en konstig grej,
utomlands, jag vet inte om det är en konstig grej, men när jag är utomlands då känner jag att allting är äckligt. Men alltså, det är nog en jätterimlig grej. Och då menar jag typ Norge, skitvidrigt. Ja, det vet jag inte om det gör någon stor skillnad. Men det är inte bara att det skulle vara smutsigare utomlands, utan det är också antagligen bakterier som du inte är van vid. Ja, exakt så resonerar jag nu när du säger det. Så, men det måste det vara. Det kan ju inte bara vara att ju längre, eller kan det vara så att ju längre hemifrån han kommer, desto mer osäker känner han sig att ta fram sin alkohol. Ja. Det handlar inte om bakterier, det handlar bara om att du är otrygg. Inom Sveriges trygga gränser. Men no gör problem. Du det om du är i USA också? Ja, speciellt om jag är i USA. Fan. Och nu runt i New York tunnelbanor står jag där med min alkohol demonstrativt. Tvätta händerna före. Men jag har ju tänkt att det har varit en bra grej när man åker tunnelbanan och gnagar lite extra på naglarna. Ew! Vet du hur mycket skit det finns exakt på stänger och, jag att det är bra. Och handtag? Och, tänk dig folk som snyter sig själv i sina händer. Vad säger forskaren? Det finns en diskussion om huruvida det är bra att få lite bakterier för att det ska bekämpa allergier eller så. Mm. Är inte en enda allergi. Jättemånga allergier. Där känner ni klara exempel på att det här skulle kunna fungera. Men jag tror inte det är därför. Jag tror inte de här rationella anledningarna som ni nu sitter och påstår är anledningen till att ni gör saker. Mm. Jag tror inte att det är anledningen till att ni gör saker. Vad är anledningen då? Ni har lärt er av andra hur man ska bete sig, och så har ni anpassat er till några människor och inte till andra beroende på vilka ni har mött, och sen så blir ni lite straffade för vissa beteenden, lite straffade för andra, och så anpassar ni er in i det här. Mm. Men du säger att det har med du är långt borta och du behöver så här. Samtidigt säger du att du sprutar på alkoholen innan du tar på handtaget i tunnelbanan. Jag har tagit på någonting äckligt med sig utomlands. Men, och du vill inte sprida de bakterierna till den här pelaren i tunnelbanan som du också tycker är jättesnuskig. Jag ser inte att det finns någon logik i det. Det är, bara precis, det, det är precis vad jag säger. Det finns ingen riktig eller, logik i det. Det kanske för också vad du vet så här, be the change you wish to see in the world. Jag skulle vilja bo i en värld. Please, please, lägg ner. Det jag kan ta på en tunnelbanestång utan att känna mig äcklad. Där kanske inte behöver alkohol. Eller där alla kanske har alkohol. Men före och efter. Och det där är nog ganska nära sanningen i den meningen att du vill att alla andra ska ha samma typ av upplevelser som du tycker om att ha. Mm. Den här grejen att vissa människor faktiskt tycker om att bli kissade på, det har vi väldigt svårt att acceptera. Word. För vi tänker på hur det skulle kännas för oss och så tänker vi, det där vill man inte vara med om. Så även om de utsätter sig själva så gör de liksom någonting omoraliskt. Mm. Som two girls one cup, skitäckligt. Ja, okej. Okay. Vi tar lyssnarfrågorna strax här. Men det är ju...
Easyware med If You're Never Gonna Move. Marcus har mejlat till det här programmet och skriver: hej, hur går det egentligen till rent konkret när man forskar om hygien kring kroppsvätskor? Det är en bra fråga. Vad jag gör om dagarna? Ja, exakt, vad gör du om dagarna? Ja. Så de flesta saker som jag vet om hur det har förändrats historiskt, det har andra människor tagit reda på. Vad jag sysslar med, det är vilken typ av beteendetendenser kan leda till den här. Och då handlar det väldigt mycket om att utföra väldigt organiserade undersökningar eller experiment där människor sitter i datalab och beter sig utifrån liksom abstrakta situationer för att se att de gör det här. Så till exempel när jag sa det här tidigare, att folk inte gillar om du dricker Coca-Cola till frukost. Det kommer sig från att jag tillsammans med medarbetare, jag har frågat 200 amerikaner och 200 indier om en gäng sådana här frågor och sett vad de svarar, hur de skulle reagera på en vän som plötsligt började göra det här beteendet och i vilken mån de skulle straffa. Sånt gör jag. Okay. Min fördomsprofil säger att amerikanerna inte är så känsliga för Coca-Cola till frukost eller läsk till frukost. Annan läsk finns också. De som inte gör det är väldigt känsliga för det, och de som gör det är inte känsliga för det, skulle jag kunna säga. Även i USA då? Även i USA. Ja. Man kan inte dra alla över en kam. Trist. Vi har fått in en lyssnarfråga där det är någon som skriver: den här frågan har ingenting med renlighet att göra, men är det Pontus Strimling från Bjurhovda som sitter i studion? Gick på högstadiet morgon i så fall. Hälsar från Laxen. Ja, hejsan Laxen. Ja, det är Pontus Strimling från... hejsan Laxen! Och nu måste jag representera Bjurhovda. Bjurhovda. Ja, rätt ska vara rätt, my bad, naturligtvis. Okej. Okay. En annan skriver så här: god morgon, jag har alltid varit helt obrydd om så kallade kroppsvätskor. När jag träffade min man fick han vänja sig vid att jag bajsar med dörren öppen. Oh. Idag har vi en toalett utan dörr, fast det beror mest på att vår dotter låst in sig där när hon var 2 och vi fick såga av gångjärnen. Sen har vi inte brytt oss om att sätta tillbaka dörren, vi stänger den i alla fall inte. Tack för ett intressant program, PS, vi har en gästtoa med dörr. Det var ingen fråga där. Nej, det var inte. Men de har en gästtoa med dörr. Mm. Och jag kan berätta att vi läser från 1600-talet om att man börjar bli så här: det är inte så fint att stå och kissa i trappor eller i korridoren, utan du ska gå undan när du ska kissa. Och jag undrar om de känner att det också är någonting de skulle kunna göra. För jag gissar att de tycker att det är ganska fult att kissa i trappen. Alltså i Paris, ja, där kissar de i tunnelbanorna. Det är äckligt. Ja, det är äckligt. Så de här som säger att så här, nej, men med hygiennormer, jag är så frilevande. De är ju fortfarande inställda i precis den kurvan vi har nu. De är de mest frilevande nu, men de är fortfarande otroligt mycket renligare än vad människor var för 100 eller 200 år sedan. Ja. Men det där, jag tycker det är intressant det där med att, men vi har en gästtoa för folk som vill stänga dörren om sig. Mm. Visst, det är en sak, men om jag kommer hem till någon som går och sätter sig och bajsar med öppen dörr, så blir jag ändå liksom indragen i ett slags, i en situation som jag helst skulle vilja vara utan kanske. Alltså, jag får inte välja då. Jag gissar att det rummet som de har till toaletten som är öppen dörr är typ deras sovrum, dit du inte är när du är där och besöker. Ja, det vet vi ju inte. Vet vi inte, Pontus, men, nej, men det kan vara så. Ja. Stina tar sig också och skriver, apropå hygien, hur folk tvättar sig före badhusbesök har radikalt försämrats sedan jag var barn. Jag är 30 år. Ska idag på babysim där endast en av 4 mammor tvättar sig med tvål före bassängen. Övriga ställer sig symboliskt i duschen 5 sekunder efter de tagit på sig baddräkten. Varför är badhus undantag för bättre hygien? För att det finns klor i vattnet. Kram Stina. Jag vet inte. Jag har stött på det här förut. Det verkar inte finnas någon stor skillnad in hos herrarna. Det finns ingen undersökning av det här, utan det är bara vad jag har hört från folk. Okay. Medan hos damerna så är det många som säger att det har blivit vanligare att man har baddräkten på sig medan man duschar innan. Nej, innan du ska ut i bassängen, så när du duschar så ska du tvaga dig. Tvätta dig över hela kroppen. Och det är svårt att göra om du har baddräkten på. Slappare med tiden alltså, bland kvinnor. Ja, och det är jättesvårt att säga vad det skulle bero på. Det skulle kunna vara så att det kommer till exempel invandrarkvinnor som har andra normer och som möter våra normer, och så blir det en kompromiss däremellan. Det skulle kunna vara... det är
jättesvårt att svara på. Det kanske bara för snabbt. Det vore intressant. Men den här lyssnaren är inte den enda som har ställt den här frågeställningen. Okej. Någon som heter Picko skriver: stämmer det att man förr i tiden tvättade sig i urin? Jag vill minnas att jag sett ett klipp med Johan Lexell, parentes, frågetecken, slutparentes, Jonas Lexell kanske. Där de snackade om hur det var förr och han körde ner händerna i ett fat där det skulle vara urin och sa något i stil med: jag måste göra mig fin, jag ska träffa kungen. Stämmer det här att man... Det har jag inte hört talas om förut. Jag har svårt att tro på det heller. Alltså, urin luktar lite grann och det... jag känner inte till någon kultur idag i världen som gör det. Utan istället släpar man vatten ganska långt. Du skulle ju ha känt till det, tänker jag då. Men det är svårt för mig att säga så här: nej, så har absolut aldrig skett. Nej. Eftersom det kräver att jag vet allt i världen. Finns det högre hygiennormer i andra länder? Alltså, skiljer sig hygiennormen, eller antar jag att det gör, men vilka är renligast? Så, har du kollat på det? Vi är bland de renligaste i världen. Mm. Möjlig undantag för sig Japan och Singapore. Det var någon som skrev om Japan och skrev här: för framtidsstudie, ringen Japan. Här, hur man bygger badrum, tofflor i badrum, alltid bada innan läggdags. Snart är vi där också. Vackert, hälsa Pierre. Ja, bad har ju en lång tradition i Japan. Jag är inte alls säker på att det har att göra med att de ska vara mer hygieniska med oss. Men däremot, om vi tittar på det här med toaletten igen, så har de länge tyckt att det är ofint om andra hör vad du gör på toaletten. Mm-hmm. Så pass mycket så att när de spolar vatten hela tiden medan de var på toaletten, framförallt damerna. Mm. Och det blev liksom för mycket slöseri med vatten. Så nu har offentliga toaletter i Japan har en knapp som du kan trycka på, så låter det som att du spolar vatten. Så det överröstar vad du gör för det. Och det är tydligt strängare steg i hygiennormer än vad vi har i Sverige. Men vi kanske är på väg dit. Det kan jag absolut tänka mig. Jag tror att innan dess kommer vi börja med att män sitter ner när de kissar. Ja, det är väl också på väg. Har jag en jättebra fråga. Ja, men du får hålla dig lite, ser du. För att det är strikta tidsregler här i programmet. Men du får stanna en liten stund, Pontus. Det är så många lyssnar frågor också som vi ska hinna med. Nej, du får stanna bara.
Timbuktu med Spring. Isabel. Ja, Martina. Ja, hej, det är jag. Hej. Jag undrar om du har lite nyheter till oss. Jo, ni minns säkert den här stormen i Filippinerna för några månader sedan. Ja. Nu så har det gått 3 månader och vår korrespondent har varit där. Så ni ska få höra hur det ser ut nu. Men vi börjar med något helt annat. P3. Ja, jag ska börja med att berätta att det etiopiska planet som landade i Genève i Schweiz blev kapat och en person är gripen för det här, det rapporterar BBC. Planet var egentligen på väg till Rom men cirklade länge över Genèves flygplats innan det landade och flygplatsen är nu stängd. Alla passagerare ska vara oskadda. Checka in och ut med GPS hos din brukare när du jobbar i hemtjänsten i Stockholm. Ja, det är det nya sättet att kolla att varje person verkligen har fått besök när de ska. Men Robin som jobbar inom hemtjänsten gillar inte den här lösningen. Det största felet som jag personligen oroar mig för är just den övervakande sidan av det, att våra chefer kommer se exakt hur lång tid det har tagit för mig att gå mellan 2 punkter, alltså mellan en pensionär och en annan. Och att de kommer mäta hur lång tid jag tar, om jag har druckit kaffe, om jag har gått på toaletten. Det nya systemet heter Paragå. Det är en app där personalen loggar in och registrerar varje besök de gör. Och i maj ska det här vara infört i hela Stockholms kommun. Anledningen är bland annat att kommunerna börjar ta betalt av brukarna utifrån hur långa besök de har fått. Och därför behöver de kunna mäta besöken. Tidigare system var ju helt manuellt egentligen, som sen skulle rapporteras in i datasystemet. Så att det gav inte alls den här säkerheten. Även om en medarbetare hade varit på plats så kunde man aldrig säga att de var på plats. Så ibland stod ord mot ord. Det säger Carl Smitteberg som är kommunikationschef på äldreförvaltningen i Stockholm. Han menar att Paragå ska skapa en trygghet för personalen och inte övervaka dem. Vi har förstått att en del har missuppfattat den här GPS-funktionen och tror att man är övervakad hela tiden. Så är det definitivt inte. Vi har inget intresse av att övervaka hemtjänstens medarbetare varje sekund. Det är inte så att vi sitter med någon rörlig kartbild och tittar efter var de är. Och Robin-inslaget heter egentligen någonting annat. Och reporter här var Palmira Kokarimenga. En överlastad minibuss åkte på en motorväg högt upp över bergen i indiska Kashmir när föraren plötsligt förlorade kontrollen över bilen. Och bussen föll 200 meter ner i en ravin. 14 personer dog och 30 skadades, det här rapporterar CNN. 6 lastbilar och flera motorcyklar rullade in i en by i norra Nigeria i helgen. Militärklädda personer bad alla män att samlas på ett ställe. Sen knivskar de och slaktade dem. Över 100 människor dödades. Där berättar ett ögonvittne som lyckades fly. Och man tror att det är den extremistiska islamistsekten Boko Haram som ligger bakom massaken. Tusentals människor saknas fortfarande och över 6 000 människor dog. Det har gått 3 månader sedan stormen i Tacloban i Filippinerna. Och även om staden börjar återhämta sig så är det akut brist på bostäder och myndigheterna får kritik för att det går för långsamt. Alldeles vid stranden i Taklobans utkant bor Emily Ortega i ett stekhett tält med sin 3 månader gamla baby. Flickan, Bea Joy, föddes mitt under tyfonkaoset och blev i medier världen runt en symbol för nytt liv mitt bland all död och förstörelse. Men Ortega är rädd för att vara tillbaka här på stranden där hennes lilla hus stod innan det förstördes. Hon är rädd för en ny tyfon och väntar desperat på att bli tilldelad en permanent bostad på säker plats. Tusentals andra familjer väntar också. En del överlevare har börjat bygga upp sina förstörda hus igen, trots att de ligger i en av myndigheterna förbjuden zon inom 40 meter från havet. With 26,000 families totally affected, it will be a challenge to... Gloria Enriquez Fabrigas är läkare och högste hälsoansvarig i Tacloban. Hon säger att myndigheterna bygger provisoriska baracker så snabbt de kan. Nils Horner, Tacloban. Idag blir det lite molnigt i Götaland, men det är lättare senare under dagen. I Svealand blir det regn, men fram på dagen blir det istället soligt. I södra Norrland blir det däremot lite moln och lite snö. I norra Norrland fortsätter det vara mulet med dis eller snö. Längs kusten kan det bli regn också. Från 7 plus i söder till 5 minus i Lapplandsfjällen. Det får avsluta Petra Nyheter klockan 9. Jag är tillbaka om en timme. Tills dess, njuta av Martina, Hanna och Kodjos ljuva stämmor. Morgonpasset i P3. Älskar ni.